Är du ett utrikesministerämne i en kommande borgerlig regering? Nej, så det tror jag inte. Jag tror inte man ska diskutera i sådana termer överhuvudtaget. Det tror jag inte. Det där med de diplomatiska finesserna är kanske inte min bästa grej. Carl Bildt har varit med i svensk politik sedan 1960-talet. Han är vår internationellt mest kände politiker. Han beundras för sin kunskap och för sina kontakter över världen. Men han kallas också folkmordsmiljonär och beskylls för att sköta svensk utrikespolitik helt efter eget huvud. Ingen klarar blåsväder så bra som han. Vad driver honom? Och hur har han blivit den han är idag? När Carl Bildt föds 1949 är hans pappa löjtnant vid Hallands regemente. Där utbildar han soldater. Den ena årskullen värnpliktiga efter den andra drillas. Mamma är hemma medan barnen är små. Familjen bor i ett radhus inte långt från regementsområdet i Halmstad. Här sitter Carl på planken här. Han är sheriff, tycker jag det ser ut som. Ja, jag är diskret som vanligt i bakgrunden. Jag heter Lennart Ljung och är alltså barndomskamrat till Carl. Här har vi vår gata, Gymnasiegatan. Det var här vi hittade på våra små hus och i närheten här. 23 bor de med. Ska vi knacka på där? Vi gick i lekskola tillsammans, spenderade mycket tid på brandstationen i Halmstad som då låg precis intill. Vi tillbringade mycket tid i brandbilar och sådant. Det var en härlig tid. Jag har inte varit här på 50 år. Här har vi Carls rum. Och här inne hade vi, eller han hade sina, de här berömda soldaterna, arméerna stående här. Han var general då naturligtvis, så att man fick väl mest flytta grejerna och ställa upp dem så att han fick det som han ville ha det. Så det var han. Han kunde namnet på allt vad de hette, de här typ generaler och truppförare och sådant. Plötsligt så föll eller slogs någon del av armén ut och sådär. Oftast var det väl svenskarna som vann. Det här är Carl Bildts tjänsterum på utrikesdepartementet i Arvfurstens palats i Stockholm. Men utrikesministern har 150-200 resdagar om året, så ofta så är han någon annanstans. 28 mars 2012 skriver vi ett brev och ber om en intervju. Det är många som frågar efter honom. Vi räknar med att det kommer bli svårt att få tid. Medan Carl Bildt och Lennart Ljung kör lådbil, spelar boll och leker med tennsoldater i Halmstad är Europa delat i öst och väst. Snart byggs en mur i Berlin. Den klyver staden och blir en tydlig symbol för den järnridå som går genom Europa. USA mot Sovjet, NATO mot Warszawapakten. Två stora block som står emot varandra i ett kallt krig. De är varandras konträra motsatser i mångt och mycket. Men ändå slående lika på något robust, maskulint sätt.
De rustar sig med kärnvapen som kan utplåna hela mänskligheten flera gånger om. I Sverige är neutralitet ledordet. Med ett starkt försvar ska landet stå fritt från både USA och Sovjetunionen. Det blir en närmast helig princip, särskilt för det statsbärande partiet, Socialdemokraterna. Vi planerar ju för att få leva i fred. Och med den utgångspunkten har vi försökt ordna det så gott vi har kunnat det i vårt eget land. Det är i den här världen Carl Bildt växer upp. Vad är det där för vapen där? Jo, det här är en vanlig kulspruta. Hur låter den då? Tänker du försvara Sverige när du blir stor? Ja. Tänker du göra det också? Ja. Det neutrala Sverige har världens fjärde största flygvapen. Och den lille Carl Bildt hör dånet från krigsflygplanen över sommarstugan utanför Halmstad. 1959 blir pappa Daniel befordrad till kapten och förflyttas till Stockholm. Det är nu 10-årige Carl Bildt kommer till Östermalm. I Sverige har Socialdemokraterna styrt i 30 år vid det här laget. De ligger alltid långt över 40% av rösterna i valen. Men inte på Östermalm. Där röstar man med högern och partiledaren Jarl Hjalmarsson. Ska vi hålla på med att sätta våran lit till skatter och statsbidrag? Ja, då går det inte. Vi måste bryta oss ut ur skatternas och bidragens trollcirkel. Där vi bara trampar runt. Därför att vi har trott för mycket på stat och myndigheter. Och för lite på oss själva. I Carl Bildts pojkrum var det mycket... Det var inte direkt Rolling Stones-affischer utan det var kanske mer böcker, tidningar och utländska tidningar. Jag såg hos Carl en rättrådighet, en sorts schyssthet. Och varken han och jag var särskilt intresserade av att vara ute och supa och sånt. Så att vi ägnade oss mer åt de här olika aktiviteterna. Med politik, med elevråd, med föreningar. Och hur var han då i klassrummet? Ja, hur var han i klassrummet? Ibland var han ju inte ens i klassrummet. Han försvann ner i biblioteket titt som tätt och satt där och skrev debattartiklar. Och här har du då oljemålningen på Walter Ekman, vår rektor. Han var ju rektor hela vår högstadie- och gymnasietid, ända till 68 var han rektor. En gång blev den unge Staffan Hildebrand kallad till rektor Ekman. Det var när han hade tänkt att bilda en socialdemokratisk ungdomsklubb på skolan. Östra Real dominerades totalt av högern. Jag tycker inte Hildebrand ska bilda den här SSU-klubben för det kommer att påverka studentbetygen negativt. För lärarna gillar inte socialdemokratin. Väldigt vänligt, sa han. Så berättade jag detta för Carl, att det blir ingen SSU-klubb. Då gick Carl och jag upp till rektorn och så sa Carl att här går vi i en skola. Vi ska lära oss olika uppfattningar, demokrati, lyssna, argumentera. Det finns en åsikt företrädd och det är konservativ skolungdom. Nu kommer Staffan erbjuda en alternativ åsikt. Det är väl bra. Och jag tycker han ska få ha sin klubb. Och då så sa Walter Ekman, säger Bildt, ja. Så, ja, då blir det så. Och så fick jag göra min SSU-klubb och fick ändå bra studentbetyg. Han uppskattar till 4-5... Staffan Hildebrand och Carl Bildt arbetar mycket med skoldemokrati under de här åren. Carl Bildt vill till exempel att lärarna hälsar på eleverna, inte bara tvärtom. Han vill ha mer elevinflytande. Och han vill ersätta religionsämnet med idéhistoria och filosofi. Hösten 1966 går Sveriges lärare i strejk, även på Östra Real. Det blir elevrådets ordförande som får ta över. Det finns ett par, tre, fyra elever här nu som har gått omkring i skolan och faktiskt uppmanat vissa elever till att skolka. Vi kan alltså tala om att vissa elever här på skolan pratar om skolkvarsel. Vi har haft ett möte och gjort klart situationen. Bara för några timmar. Hur ställer du dig personligen till det? Ja, det är väl bara en sak man kan ställa sig. Vi håller oss efter lagen här och lagen förordar att vi är i skolan. Roten ut 3 genom 2. Under 4 veckor är det elevrådet som organiserar undervisningen. Sen är strejken över. Nu står jag här i alla fall för sista gången i samband med den här lärarstrejken. Jag kan meddela er att den här lärarstrejken är över om det till äventyr skulle ha förbigått det. Och jag får väl så att säga överlämna befälet över skolan till rektor Ekman.
tackar så mycket för de här vänliga välkomsthälsningarna. Ordningen har varit enormt god. De lärare som kommer tillbaka nu, de går hit och väntar sig att varenda ruta ska vara sönderslagen och alla bandspelare stulna. Och det är ingen ruta sönderslagen och ingen bandspelare stulna, så de är riktigt besvikna nästan. Hur går det med vår intervju? Det har gått flera veckor sedan vi skickade brevet till Carl Bildt. Han är känd för att vara svår att intervjua och för att inte dra sig för att platta till journalister. Nu säger hans pressekreterare att det nog ska gå att hitta luckor i hans kalender. Men han vill inte prata om sin familj. Han har en tydlig privat sfär. Under tiden träffar vi Bengt Westerberg, gammal vän och regeringskollega. Han är svår att intervjua på det sättet att han inte alltid accepterar intervjuarens villkor, så att säga, utan han har egna villkor för intervjun. Han kan ibland ställa motfrågor och han kan ibland svara på ett sätt som inte intervjuaren har tänkt sig. Det tycker jag är ganska bra med politiker som inte alltid accepterar de spelregler som är intervjuarens, utan som förmår att göra en dialog. Det är en utmaning för intervjuaren. Det är svårare säkert att intervjua Carl Bildt än många andra. Men det ställer krav på att intervjuaren är väl förberedd, och då tror jag man kan få en ganska bra intervju också. Vi kräver befrielse i Vietnam. Vi önskar att vietnameserna ska slå tillbaka det aggressiva och imperialistiska USA. Carl tyckte det var roligt att diskutera med de som hade andra uppfattningar. Och det hade jag. Till exempel Vietnamkriget var ju en stor grej när vi gick i gymnasiet. För det var ju på väg att liksom upptrappas. Jag såg ju Vietnamkriget som ett exempel på att kolonialismen och imperialismen fortsatte. Carl var orolig för att om kommunisterna skulle vinna i Vietnam, att det var en bricka i spelet i det kalla kriget. USA på ena sidan, Sovjetunionen och Kina på andra. When I first came here, I didn't know what it was all about really, but now that I've been here about 4 months now, I know why I'm here. And why are you here? To help these people stop communism. Det är positivt bara att folk engagerar sig i politik. Att de inte bara går på som fähundar och läser allt i tidningarna och tror på allt och så vidare. Utan att de tar en ståndpunkt och säger detta tror jag på. Bara det är positivt, även om ståndpunkten nu råkar vara fel. Jag var väldigt tidigt säker i första ring redan. Säker på att det finns bara ett jobb för honom när han blir stor. Och det är ordförande i Högerpartiet. 1968 tar Carl Bildt studenten. Hans studentuppsats är på 47 sidor och handlar om FNs roll i världen. Han har stora A i historia. 1968 är året då Socialdemokraterna och statsminister Tage Erlander får egen majoritet i den svenska riksdagen. Över 50% av rösterna. Men 1968 är också året då vänstern och extremvänstern gör sig ordentligt hört, både i USA, Västtyskland, Frankrike och i Stockholm. Studenterna har ockuperat kårhuset i Stockholm. Vi har tagit makten i egna händer. Vi kommer att kämpa för våra intressen efter vårt eget huvud och efter vår egen praktik. Det är en klasskamp mellan två ideologier. Den proletära ideologin med Mao Zedongs tänkande i spetsen och den borgerliga ideologin med Lyndon Johnsons tänkande i spetsen. Det var vänsterungdomar som ockuperat sitt kårhus. Men händelsen väckte sånt uppseende att alla andra också kom dit. Ulf Adelsson som var ordförande i Högerns studentförbund. Olof Palme som var utbildningsminister. Och en 18 år gammal Carl Bildt som tar ordet och yrkar på att man ska avsätta mötesordföranden. Och vad är det som gör att denne unge man som är gymnasist och inte ens har börjat på universitetet kan gå upp där inför alla dessa människor som avskyr det han står för? Hur är man funtad när man vågar göra något sånt? Det var en gång en ung adelsman som gift sig till ett gods i Europas norra utkant på Orust i Bohuslän. Adelsmannen hette Daniel och var dansk. Hans fru hette Blanse Flår och var norska. Men 100 år senare blir både Bohuslän och släkten svenska.
Släkten heter Bildt. Det är dem Carl Bildt brås på. Och det är deras arv och traditioner han för vidare. Den lilla stormakten Sverige är en krigarstat. Och män i släkten Bildt är framgångsrika officerare i den svenska arméns tjänst. I krig efter krig. Man får putsa dem lite då, men det är ju kul att ha dem och det är roligt. Ja, det skulle nog kunna gå. Det här är Nils Bildt. Han är Carl Bildts lillebror. Om vi vill veta någonting om släktens historia så är det honom vi ska tala med. Det har Carl Bildt själv sagt till oss. Jag har en som blev offrad av egna undersåtar. En blev hängd i träd av sin egen drottning. Det är inte så särskilt roligt. Ja, en blev ihjälslagen av ett betsel. Och två stycken slog ihjäl varandra. Här har vi Fjödner den fröjdsamme. Han var drott och drunknade i mjöd. Det här är bara sagor såklart. Det här är mycket sannolikt och det här är sant. Det visar sig att Carl Bildt inte är först i sin släkt på utrikesdepartementet. Och med sina uppdrag på Balkan är han inte först i släkten som fredsmäklare. Och han är inte först med att ägna sig åt Afrika. Han är inte ens först i sin släkt om att bli statsminister. Den som tar det stora steget i släkten Bildt mot maktens centrum i Sverige heter Gillis Bildt. När han föds 1820 är krigen slut för Sverige. Hans pappa är en krigshjälte som dör ung. Och Gillis blir tidigt faderlös. Men hans mamma Kristina Bildt är beslutsam. Hon skriver i ett brev till en väninna och lovar att göra en heder av sina faderlösa pojkar för att ära sin döde make och deras korta äktenskapslycka. Och Gillis Bildt, han lyckas sannoliken. För han sattes i skola i Stockholm och som officer, artilleriofficer, kunde matta, han var duktig i matematik och blev tidigt uppmärksammad. Och han var uppenbarligen briljant. Och de som uppmärksammar den unge Gillis Bildt är Sveriges nya kungahus Bernadotte. Åt kungarna får Gillis Bildt vara både adjutant och rådgivare, ståthållare, ambassadör och äktenskapsmäklare. Och kär vän. Mon cher, jag har mycket allvarliga saker att omtala. Hemma efter 2:30, din vän Carl. Min käre Bildt. Vi har ännu så litet fått talas vid och jag längtar därefter. Om du är ledig i afton, kom till mig. Jag är hemma efter middagen. Vänligen, Oskar. Käre Bildt, tack för svaret. Hur fan ska jag göra med Wennerberg? Han vet ju inte av allt. Kom upp till mig vid 12-tiden och hjälp mig reda den saken så blir jag så tacksam. Din tillgivne, Oskar. Det går flera månader innan vi väl ska ha den första frågestunden med Carl Bildt. Vi har laddat inför intervjun. Vi har ställt upp all utrustning i blå salongen på UD. Han är försenad, det är någonting med Mellanöstern. Frågorna surrar i huvudet. Hur ska man bete sig när Sveriges kanske mest svårintervjuade politiker snart kommer in genom dörren? Man får inte vara, liksom, falla in i någon underdånighet, tror jag. Förhållande till Carl Bildt. Man får nog stå på sig där. Tuffa till sig lite. Gillis Bildt blir till sist statsminister och riksmarskalk. Hans son Knut är farfars far till dagens utrikesminister. Också han gör en lysande karriär. Han blir adjutant åt kronprinsen och han blir chef för generalstaben och Sveriges näst högsta militär efter kungen. Även Knut Bildts son Nils blir militär. Det är han som är Carl Bildts farfar. Nu börjar Socialdemokraterna att bygga upp det svenska folkhemmet. Och de kommer dominera Sverige under decennier. Nils Bildt och hans fru Fritze får 4 söner.
1938 blir Nils Bildt överste och utnämns till regementschef i Halmstad. Det är en orolig tid. Medan andra världskriget rasar alldeles utanför våra gränser blir också hans son, Daniel, militär vid samma regemente. Daniel Bildt utbildar värnpliktiga soldater, årskull efter årskull. När man var liten så hängde de på väggarna och man tyckte man hade ingen aning om det. När man blev lite äldre så fick man lite mer så att säga, insikt och perspektiv till det. Men egentligen betyder det inte så mycket. Men det är ju kul när man har det, är det roligt. Men det betyder ingenting. Gudrun Schyman sa att det gällde att tuffa till sig. Men är det en så god idé om man vill veta hur vår internationellt mest kände politiker blivit den han är? Alessia vill intervjua antingen i studion eller på telefon under eftermiddagen om Sveriges ambassadör. Ja, jag talar på telefon. Studio, ja, det är en jävla operation. Det måste väl vara enklast att börja från början. Jag kan sätta mig. Jag kan smyga in här. Ja, du kommer inte kunna smyga fram och tillbaka. Nej. För det knarrar i golvet. Den första politiker jag överhuvudtaget träffade råkade vara Olof Palme av olika skäl. När var det? Det måste ha varit i början på 60-talet skulle jag kunna föreställa mig. Vi var på under några vintrar så åkte familjen upp till Storlien. Åkte skidor på vintersportlovet och där fanns också familjen Palme då, i exakt samma syfte. Och min pappa Olof Palme växte upp tillsammans i samma hus. Så att det var ju då naturligt och Palme var ju då, det kommer jag också ihåg, va? Han var ju då statsråd, det var oerhört fint tyckte man. Så att få hälsa på ett statsråd och tala med honom, det var fint. Så det var den första politiker jag egentligen träffade konstigt. Enligt vad de sa mig när jag satt och knoppade på kanslihuset så hade ni ockuperat er egen kock. Någonstans på kårhuset finns Carl Bildt, fast vi har inte hittat honom på bilderna därifrån. Men han tar ordet och kommer med sitt förslag. Du lär ska ha föreslagit att de skulle avsätta mötesordföranden och förlorat det med sådär 2000 röster mot 7. Ja, det är förfärligt. Det kommer jag inte ihåg. Men det är mycket sannolikt att det så var fallet. Ja. Nej, där var det nog ingen större majoritet för mina ståndpunkter. Nej. Vi ska inte glömma detta. Den här revolutionära yra som var då var ju också ett utbrott av debattglädje. Men att gå upp där och prata med 1000 människor som tycker något tvärs emot vad du tycker. Hur var det? Ja, det gick väl bra det. Jag lyckades ta mig därifrån också. Carl Bildt är ett barn av sin tid, som vi alla, men ett barn av 68 av vänsterrörelsen, som han då starkt reagerade emot. Jag ska också komma ihåg att det var ett långvarigt socialdemokratiskt maktinnehav som förutom då den allmänna vänsterflummen skulle bekämpas. Vi hade ju inte fri radio och tv. Det fanns en lag mot rätten att välja barnomsorg för sina egna barn. Vi hade inte rätten att välja äldrevård, vi hade inte rätten att välja läkare, vi hade ingenting. Allt detta var ju strid som vi då tog mot en socialdemokrati som dominerade och såg den offentliga sektorn som allt välgörande. Samtidigt var det här en väldigt rolig tid. Man hade någonting att slåss emot. Jag brukar säga som så att jag började bli aktiv i Moderaterna. På den tiden faktiskt ett högerparti. Jag tror att vi opinionsundersökningarna var väl strax under 10%. Och det är klart att började man i vänstervågens tid i ett parti med det namnet som låg under 10%. Så det sista man kunde anklagas för var ju opportunism i alla fall. Det var det inte, va? Utan det var ju vi som arbetade i kompakt motvind. Carl Bildt började studera på universitet. Men någon examen kommer aldrig att bli. Det har inte han tid med. Han blir nämligen omedelbart djupt engagerad som studentpolitiker. Han dyker upp som en klar stjärna i konservativa studentförbundet som det heter. Och det skiljer från många andra organisationer så fort vi hittar någon som vi tyckte var bra så sög vi upp dem och såg till att de fick ansvar så de kom med i gänget. Carl Bildt ägnar sig framförallt åt internationella frågor och reser kors och tvärs i världen och börjar bygga upp sitt kontaktnät.
Det handlar om Portugal och Spanien, där fascistdiktaturerna är på fallrepet och Karl vill ha kontakt med demokratiska krafter på högerkanten. Det handlar om östblocket och det handlar om USA. I början av 70-talet blir relationerna mellan Sverige och USA mycket frostiga. När statsminister Olof Palme fördömer de amerikanska bombningarna av Vietnam julen 72 så låter USA-ambassadörsstolen i Stockholm stå tom. Sharpeville, Treblinka. Men tre månader senare har amerikanska ambassaden fått upp ögonen för en annan svensk politiker som de tycker mycket bättre om. Studentpolitiken Carl Bildt. Genom amerikansk diplomatpost från de här åren som finns i öppna amerikanska arkiv kan man se hur relationen mellan Carl Bildt och USA börjar byggas upp. Bright and exceptionally active in Swedish politics, a much needed balance and rational view on many international issues. Bildt is a realist, an intelligent, experienced, young political theoretician with a very promising future. Genom ambassaden får Carl Bildt tillgång till amerikanska sovjetexperter. Och själv blir han än mer intressant för dem när han blir upptäckt av Gösta Bohman, partiets nya färgstarka ledare. Gösta Bohman var ju en ganska folkilsk person. Han sa vad han tyckte, vilket inte alltid sker i politiken. Du vill inte bli kallad högerman längre? Jag har ingenting emot att kallas för högerman i ordets rätta bemärkelse. Men skulle någon kalla mig för högerreaktionär, då slår jag tillbaka. Hårt. Spontan, öppen, intellektuellt krävande av oss. Det gick ut att komma med några papper som inte var genomtänkta. Det fick man reda på relativt snabbt. Gösta Bohman blir idol för de unga i högerpartiet som nu bytt namn till Moderata samlingspartiet. Efter lång tid med sjunkande opinionssiffror isolerat på högerkanten så kommer nya tider med den nya ledaren. Under Gösta Bohmans ledning blir det ett parti med ett tydligt mål. Att förändra Sverige i grunden. 1973 ber Gösta Bohman Carl Bildt att bli hans handsekreterare. Det är ju en av de rätt många saker faktiskt som Carl Bildt och jag gemensamt. Han var sekreterare åt Gösta Bohman. Jag började 23 år gammal som politisk sekreterare åt Tage Erlander. Så att då har man lite känsla för, jaha, han har fått det jobbet, då får man se upp med honom, för då är det nog en kammare. Gösta Bohman var ju ganska långsam. När han skulle skriva ett tal till exempel så var det ju ett pust och stön utan like, och det kunde ta en weekend för honom att få ihop ett kortare tal. Och Carl Bildt är ju väldigt snabb på att producera sånt. Kalle var ju respektlös också, det var rätt bra, va? För Gösta gillade ju egentligen det, även om det inte var så många som vågade vara det. Parallellt med arbetet i den moderata partitoppen är Carl Bildt fortsatt mycket aktiv i den europeiska studentpolitiken. Den påverkas av det kalla kriget, där Sovjetunionen gått på offensiven. Det här var då perioden efter invasionen av Tjeckoslovakien. Sovjetunionen försökte både skärpa kontrollen, speciellt över unga människor, bakom järnridån. Och så försökte man liksom göra lite propagandaoffensiv under temat fred i Västeuropa, men man ville isolera oss från USA. Carl Bildt vill motverka den sovjetiska taktiken. Han är mycket angelägen om att få in amerikaner på olika europeiska studentmöten och han samarbetar med USAs ambassad i Stockholm. Telegrammen om kontakterna mellan amerikanska diplomater och Carl Bildt täcker flera år. Amerikanerna uppskattar hans arbete. Men en dag i maj 1976 så får han bakläxa. När den sommarens ungdomskonferens i Polen bakom järnridån planeras. Information reaching department through other channels indicates Bildt may be fostering fallback alternative that would attach individual Americans to European delegations if Poles decline to invite US. Det Carl Bildt föreslår är alltså att smyga in amerikaner bakom järnridån genom att ta med dem i andra länders delegationer. Men det tycker inte Washington om. If Bildt broaches this idea, you should discourage it. Department believes this tactic beneath the dignity of the United States. De ville väl inte att det skulle ske på det sättet, för de ville ha fullvärdigt amerikanskt deltagande. Det är väl en icke-Wilms ståndpunkt från deras sida, men jag tyckte fortfarande det var bra försök. Ja. Du var lite för pragmatisk för dem? Jag var lite för pragmatisk för dem, tydligen. Jag tycker fortfarande det var en bra idé. Men... Efter våra första möten så får vi följa med på en resa. Utrikesministern och några ur hans stab ska på snabbtur i Europa
Först till en cyberkonferens i Budapest. Vad är ditt första politiska minne egentligen? Ja, det är svårt att veta, för det är möjligt man efterrationaliserar. Men jag har ju, jag tror att jag har minnen av hur på en svartvit tv jag kunde se de flimrande bilderna från sovjetiska stridsvagnar som tog sig in på gatorna i Budapest i oktober-november 1956. Nu vet jag faktiskt inte riktigt var vi är någonstans. Jo, det vet jag. Nu ser jag var vi. Brukar du ha koll på det här så här? Ja, det måste man ha koll på om man är någonstans. Den här säkerhetsbilen får man ibland, då kan man inte... Jo, aha. Bra. Trevligt. Sehen Sie bitte das Fenster auf. Aha, okej. Okay. Thank you. Thank you. Så kan det vara. Pratar ni om politik hemma? Nej. När du hade frågor, vem gick du till då egentligen och ställde frågor? Vi pratade om apropå ungen och sådär. Vem började du prata med sånt om? Kommer jag inte ihåg. Jag vet inte om jag pratade med honom överhuvudtaget. Jag försökte väl läsa böcker och tidningar, misstänkte jag. Så den lille Karl, han fick gå och läsa böcker och tidningar. Han kunde inte gå och fråga någon egentligen då? Ja, du får detta framstå som att det var ett problem. Nej, jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Jag upplevde det som ett problem. När jag tänker tillbaka på det har jag inte, så du märker, ingen svar på frågan. Men heller inte uppflaffat. Nej, ser det, inget problem så att säga. Men så var det nog. Ungmoderaternas valvaka strax efter midnatt. Här dånade handklappningar och hyllningar till Gösta Bohman hela kvällen. Och när vi från Sveriges Radio anlände möttes vi med slagord som krossa radiomonopolet och fram för en fri radio och TV. Valet 1976 blir sensationellt i socialdemokratins Sverige. Folkpartiet, Moderaterna och Centerpartiet vinner. För första gången sedan 1930-talet ser det ut som det kan bli en borgerlig regering. Det var ju en lyckokänsla, vill jag säga, en genuin lyckokänsla. Som jag inte egentligen nog känt politiskt tidigare ändå. Då hade socialdemokratin regerat under all tid som någon kunde komma ihåg. Och så plötsligt så förlorade de detta. Det var en chock för det politiska systemet. Det var en revolution som då inträffade. Men alla vet att det finns motsättningar mellan de tre partierna. Efter valet sitter partiledarna ständigt i förhandlingar bakom stängda dörrar. Under flera veckor är tidningarna fulla av spekulationer och gissningar om hur regeringen och dess politik ska se ut. Men mitt under överläggningarna kan USA:s ambassad rapportera hem till Washington exakt vad som då händer bakom de stängda dörrarna i den svenska politikens epicentrum. De får nämligen information direkt från Gösta Bohmans närmaste man, Carl Bildt. Förut har han pratat med amerikanerna om hur man ska förhålla sig till Sovjet. Nu gäller det rent interna svenska angelägenheter. Att gå och prata med om en sån känslig sak liksom, som en regeringsbildning, hur tänkte du? Ja, men det gjorde vi med rätt många, så det var ju i sig inte så sensationellt. I den var det på andra ambassader också? Med det? Ja, möjligtvis så, men alltså det, du måste ju, vi hade ju konsultationer med åtskilja, därför att när det gäller den typen av kompromisser så måste du också liksom förankra dig på olika sätt. Så att det, fast man behöver inte förankra sig med en annan, med ett annat land, nej, eller regering. Nej, det gör man ju inte. Men det stod ju väldigt mycket tidningen om detta, enligt vår mening. Nej, Carl Bildt ser inget problem med att han informerar en utländsk ambassad om de hemliga regeringsöverläggningarna i Sverige. Men hans nära relation med USA kommer att vända sig mot honom några år senare. De svåra förhandlingarna 1976 leder till slut till att en borgerlig trepartiregering kan bildas. Applåder utanför riksdagen då Torbjörn Fälldin och hans regering för första gången visar upp sig för folket. De nya statsråden fotvandrar i klunga till slottet och den väntande historiska första konseljen med kungen. Den nya regeringschefen Torbjörn Fälldin tycker inte att 27-årige Carl Bildt är gammal nog för att få bli statssekreterare. Men ändå spelar Bildt en viktig roll i regeringsarbetet. Som samordnare har han mycket att göra när tre partier ska samarbeta. Det var väl
Carl Bildts riktigt stora första uppdrag, för att samordna en koalitionsregering. Det kräver politisk talang, fingerfärdighet, förmåga att lyssna. Det var ingen lekstuga, va? Det var ingen dagis ungefär. Det var det verkligen inte. Utan det var tufft. Det var konflikt hela tiden. Och jag tror nog att en del blev lite irriterade när en så pass ung man kom och talade om för dem vad de skulle göra. Den allra, allra svåraste frågan för den nya regeringen är kärnkraften. Där står partierna långt ifrån varandra. Moderaterna och Folkpartiet vill bygga ut kärnkraften. Centern, och inte minst statsminister Fälldin, har satt sin heder i pant på att avveckla den. Kärnkraftsfrågan spräcker regeringen efter 2 år. Det blir sammanlagt 4 olika borgerliga regeringskombinationer under de här åren. Perioden 1976-82 skulle kunna kallas för en blågrön röra. Men för Moderaterna går det bra. De blir största av de borgerliga partierna. Och under Gösta Bohman, assisterad av Carl Bildt, börjar de allt mer att ange tonen i den ekonomiska politiken i Sverige. Gösta Bohman hade ju den fördelen att han hade ju ett litet departement. Han var ekonomiminister. Han var ekonomiminister och hade en mycket kompetent statssekreterare, Lars Wohlin, som var utpräglad intellektuell och ekonomiskt politiskt nytänkare. Då kom den ekonomiska politiken i fokus på ett helt annat sätt. Vi måste börja tänka på ett nytt sätt vad gäller Sveriges möjlighet till industriell och ekonomisk utveckling. Och vi kommer att långsamt börja att lägga om rodret. Gösta Bohman lämnar partiledarposten hösten 1981. Han efterträds av Ulf Adelsohn. Och snart kommer Carl Bildt att bli riktigt känd för hela svenska folket. Hösten 1982 kommer det kalla kriget till Hårsfjärden utanför Stockholm. Och medier från hela världen är där. Navy helicopters have been clattering over the fjord, dipping their electronic ears into the water in the search for the submarine since the first indications of its presence before the weekend. 20 depth charges were dropped close to a tiny uninhabited island in the fjord. Den främmande ubåten eller ubåtarna ska tvingas upp och identifieras. Jakten pågick för fullt idag i ett smalt område utanför Berga örlogsbas. Vi har alltså haft indikationer här i Hårsfjärdsområdet. Sedan i fredags. Nu kommer sändningen alltså. Och nu hör alla det. Där. Där. Att militären nu släppt så här pass mycket information, det betyder naturligtvis att de är väldigt säkra på att de har ubåten i säcken. Och det här kan ju snarast liknas vid någon slags guided tour där man alltså visar upp allt vad marinen och försvaret har av resurser som man ju satsat under de senaste dygnen. Det drama som vi nu bevittnar, eller tror oss bevittna, det är ju bara ett av många dramer som har pågått under lång tid. Och det är klart att förr eller senare så måste det till ett så pass bestämt svenskt agerande så att den statsledning eller den militärledning i den stat som sänder ut de här ubåtarna inser att nu får man sluta med det här. Har du någon teori, Carl Bildt, om vad de här ubåtarna kan vara ute efter? Till och med vill jag understryka igen det jag sa tidigare, att jag tror att detta är en verksamhet som i allt väsentligt tämligen oförändrat har pågått under lång tid. Det är vår uppmärksamhet som har förändrats. Vi blir nu mera medvetna om dem. Vi upptäcker dem på ett annat sätt. De håller på hela tiden, menar du? Ja. Efter närmare 14 dagars misslyckat ubåtsjakt i svensk skärgård är det idag bara slå fast att den svenska marinen inte har maktat den uppgave de trodde de skulle lösa. Någon ubåt har man inte grädd att tvinga upp till överflaten. Den som överväger en kränk. För att få svar på frågan om vad som hände så tillsätter den nya socialdemokratiska regeringen under statsminister Olof Palme en granskningskommission. I kommissionen finns representanter från olika riksdagspartier. Den som företräder Moderaterna är Carl Bildt, partiets utrikes- och säkerhetspolitiska expert. Det här var ju så att säga som skräddarsytt för Carl Bildt. Det var utrikespolitik, det var försvar, det var aktörer inblandade som det fanns anledning att hålla ögonen på. Ubåtsfrågan var den enskilt viktigaste frågan i hans politiska karriär. Det var där han blev känd och det var där han ville profilera sig. Så att där fick han ju en plattform, en statlig utredning, en kommission att sitta och utreda.
På förmiddagen avslöjade ubåtskommissionen bland annat att 6 sovjetiska ubåtar kränkte svenskt vatten i och kring Hårsfjärden i höstas. Och att det endast ses som ett led i en större samlad operation utförd av Warszawapakten. Och även om man har sysslat en del med de här frågorna så har jag personligen, tycker jag, ibland nästan fyllts av något inre raseri över den fräckhet som har legat bakom dessa upprepade kränkningar. Inte minst de som varit efter Hårsfjärden. Regeringen har överlämnat en protestnot till den sovjetiska regeringen. Det är nu Carl Bildts goda kontakter med USA ställer till problem för honom. Bara några dagar efter ubåtsrapporten så åker han till USA och träffar bland annat folk från amerikanska försvaret, utrikesdepartementet och underrättelsetjänsten. Intresset för Hårsfjärdenutredningen är stort. Bildt har planerat resan i samråd med svenska ambassaden, men Palme blir rasande. Han samlar hela regeringen bakom sig i ett fördömande av Carl Bildt. Han har satt trovärdigheten för den svenska neutraliteten i fara, menar Palme. Det var taktiskt och principiellt väldigt tveksamt att en medlem av ubåtsskyddskommissionen åker över till Washington och för samtal med den amerikanska administrationen och deras underrättelsetjänst. Fast hade han inte sin frihet att göra det egentligen? Ja, man måste ju använda sitt omdöme. Och det tycker jag fortfarande, det var inte särskilt klokt gjort. Det är klart Carl Bildt var blek om nosen. Man märkte att han var ju skakad. Och det kan jag förstå. Man får ju inte glömma bort att det var fullkomligt unikt att en samlad regering tar ett skriftligt uttalande mot en oppositionsperson. Anders Björk kan beskriva det som att du var nog lite blek om nosen. Ja, inte påtagligt, tyckte jag. Men det är möjligt. Jag kommer inte ihåg det så, men det är möjligt. Men han klarade det och han vek sig inte, och det var väl naturligtvis väldigt klokt av honom. Hade han bett om ursäkt så hade han nog inte varit en coming man. När det som kunde ha blivit en motgång för Carl Bildt, det vänder han till en framgång. Ifall det är så att några samtal som han för leder till att den svenska för statsministern och därefter mobiliserar hela regeringen till uttalande, så verkar det ju närmast som det är jag som styr den svenska regeringens agerande. Det är ju alldeles groteskt självfallet. Och nu ska du resa till Paris. Tror du att det finns anledning för UD att återigen hålla dig under uppsikt? Jag förväntar mig nya utbrott av statsministern när jag lämnar landet. Han har väl möjligtvis... Nu har man väl avskaffat passkontrollen vid utresa ur landet. Så att han har väl svårighet att ingripa just där. Men vi får väl se. Jag avser att resa vart jag vill utan att fråga statsministerns kansli om lov. Det kan jag försäkra. 1984 gifter sig Carl Bildt med Gösta Bohmans dotter Mia. Och i politiken går det bra för honom. Ubåtsfrågan har gjort Bildt till landets kanske mest kände moderat. Och det är han fortfarande. Nej. Carl Bildt är ute och reser minst lika ofta som han är hemma. Igår var vi i Budapest på cyberkonferens. Nu är vi i Paris. Det blir flera möten, bland annat med den franske presidentens rådgivare. Han har sagt att han inte vill prata om privatlivet och familjen. Men vi vet ju att han har en liten son där hemma och 2 äldre barn från äktenskapet med Mia Bohman. Hur hinner du med att vara pappa under sådana förhållanden? Mindre än vad man skulle önska. Det är väl det plågsamt enkla svaret på den frågan. Om man engagerat sig politiskt och kommit allt mer djupare in i det, så är det väldigt svårt att göra det på halvtid. Eller ens på 3/4-tid, eller jag säga, inte ens på heltid. När man har den typ av positioner. Sen får man försöka att göra de kompromisser som är möjliga att göra. Men det är ju sånt för vilket man alltid kommer att ha dåligt samvete, så är det. Jag kunde ju tala om vad jävla wifi-nätet hette också. Ja, skitsamma, jag kan skriva i alla fall. Jag tycker om att skriva. Nej, jag skulle kunna bli journalist. Man får göra någonting när man blir stor också. Ja. Sådär. Dagens. I början av 80-talet blir Moderaterna större än de andra borgerliga partierna ihop. Och de fortsätter att flytta fram sina positioner i den ekonomiska politiken, där de fått oväntad hjälp av Socialdemokraterna. Löntagarfondsfrågan, det var ju ingenting som vi bestämde oss för att driva. Den fick vi gratis av en socialdemokrati som alltså i onödan levererade skarpladdat vapen åt oss.
80-talet är decenniet när borgerligheten går ut och demonstrerar mot statlig reglering av ekonomin och mot att facken ska få större makt över företagen genom löntagarfonderna. Det första året så kan man ta över LM Ericsson. Det andra året kan man ta över Volvo. Det tredje året kan man ta över ASEA och Electrolux. Det fjärde året kan man ta över Saab Scania. Det femte året tar man över cellulosabolaget och tar man över Skånska. Under 80-talet görs genomgripande avregleringar som starkt påminner om moderata idéer. Men det är Socialdemokraterna som gör det. Det handlar om det som brukar kallas kanslihushögen, kretsen runt Kjell-Olof Feldt, den dåvarande socialdemokratiska finansministern. Vi hade tagit fram då i slutet på 70-talet, början på 80-talet, i form av mer liberalt nytänkande i den ekonomiska politiken. Det var ju det som kanslihushögen, det var ju förlängningen på vad vi hade ägnat oss åt. I valet 1985 bryts den moderata uppåtkurvan. De är fortfarande största borgerliga parti, men de går tillbaka och den socialdemokratiska regeringen sitter kvar. Olof Palme fortsätter som statsminister ännu några månader. Olof Palme efterträds av Ingvar Carlsson. 1986 tröttnar Ulf Adelsohn på att vara partiledare. Det har varit slitigt och valet gick dåligt. Medan Adelsohn avtackades inne i kammaren så diskuterades hans efterträdare utanför. Här till exempel, en av huvudkandidaterna talar med svärfar, Gösta Bohman. Carl Bildt och Ingegerd Troedsson, för och emot, så går debatten. En del kritiker har ju hävdat att en 37-årig Carl Bildt är för ung för att bli partiledare och att han har för mycket av ambitiös skolgås över sig. Fick den moderata riksdagsgruppen bestämma skulle nog Ingegerd Troedsson klara hem en majoritet. Låt valberedningen arbeta, låt dem fundera och diskutera och värdera. Och sen får vi se, sen får vi ha förtroende för det som de kommer fram med. Jag var väl ganska klar över att han var den som var mest lämpad efterträda mig. Det var inte så svårt att se. Han hade bland annat tack vare ubåtarna. Han har mycket att tacka ubåtarna för. Blivit en stark moderat profil. Detta var ju ingenting som jag sökte. Men när de kom till mig med frågan, då hamnar man i en situation då man... Du kan inte säga nej. Beslutar stämman att till ordförande för Moderata samlingspartiet välja Carl Bildt. Jag finner Carl Bildt vald. Inget parti förmår som vårt att ta tillvara frihetens värde och idéer. Och vi vet att framtiden tillhör friheten. Att en ny tid randas. Att nya möjligheter öppnas. Att det är frigörelse som är vägen till framsteg. Vi moderater är frihetens parti i Sverige och just därför är vi också framtidens parti. Det förstår jag direkt att när Carl Bildt kom in så skulle det bli en mer aggressiv debattstil. Han ville ha konfrontation med Socialdemokraterna, han ville attackera. Och det hade jag inga illusioner om att, utan att det skulle bli så. Många av de debatter vi hade kunnat fört över ett glas vin eller ett glas öl i något sammanhang, de skulle nu föras på ett helt annat sätt. Motsättningarna skulle få en annan karaktär. Vi hade mycket roligt ihop. Vi uppskattade varandra i partiledarrollerna. Jag tycker att han har en intellektuell hederlighet i sitt sätt att resonera politiskt. Carl Bildt är 37 år gammal. Han är Sveriges yngste partiledare och han har tagit över ett parti med tydliga mål. Utmana Socialdemokraterna och förändra Sverige i grunden. Och han har mycket kvar att uträtta. Hur skulle sossarnas önskemotståndare se ut om de själva fick välja? Det skulle ju vara en ung, adlig besserwisser som bor på Östermalm, som aldrig haft ett vanligt jobb i hela sitt liv, som inte kan skilja mellan fotboll och ishockey, son till militär och gift med Gösta Bohmans dotter. På måndag, annandag påsk, den andra delen om Carl Bildt. Och har du frågor så kan du chatta med producenterna för programmet nu på svd.se där det även finns en massa extra material som inte fick plats. Alexander Karim ser vi i De kallar oss skådisar strax. Sverige. Folkpartiet, Moderaterna och Centerpartiet vinner. För första gången sedan 1930-talet ser det ut som det kan bli en borgerlig regering. Det var ju en lyckokänsla, vill jag säga, en genuin lyckokänsla. Som jag inte egentligen nog känt politiskt tidigare ändå.
Då hade socialdemokratin regerat under all tid som någon kunde komma ihåg. Och så plötsligt så förlorade de detta. Det var en chock för det politiska systemet. Det var en revolution som då inträffade. Men alla vet att det finns motsättningar mellan de tre partierna. Efter valet sitter partiledarna ständigt i förhandlingar bakom stängda dörrar. Under flera veckor är tidningarna fulla av spekulationer och gissningar om hur regeringen och dess politik ska se ut. Men mitt under överläggningarna kan USA:s ambassad rapportera hem till Washington exakt vad som då händer bakom de stängda dörrarna i den svenska politikens epicentrum. De får nämligen information direkt från Gösta Bohmans närmaste man, Carl Bildt. Förut har han pratat med amerikanerna om hur man ska förhålla sig till Sovjet. Nu gäller det rent interna svenska angelägenheter. Att gå och prata med om en sån känslig sak liksom, som en regeringsbildning, hur tänkte du? Ja, men det gjorde vi med rätt många, så det var ju i sig inte så sensationellt. I den var det på andra ambassader också? Men... Ja, möjligtvis så, men alltså det, du måste ju, vi hade ju konsultationer med åtskilja, därför att när det gäller den typen av kompromisser så måste du också liksom förankra dig på olika sätt. Så att det, fast man behöver inte förankra sig med en annan, med ett annat land, nej, regering. Nej, det gör man ju inte. Men, man, men det stod ju väldigt mycket tidningen om detta, enligt vår mening. Nej, Carl Bildt ser inget problem med att han informerar en utländsk ambassad om de hemliga regeringsöverläggningarna i Sverige. Men hans nära relation med USA kommer att vända sig mot honom några år senare. De svåra förhandlingarna 1976 leder till slut till att en borgerlig trepartiregering kan bildas. Applåder utanför riksdagen då Torbjörn Fälldin och hans regering för första gången visar upp sig för folket. De nya statsråden fotvandrar i klunga till slottet och den väntande historiska första konseljen med kungen. Den nya regeringschefen Torbjörn Fälldin tycker inte att 27-årige Carl Bildt är gammal nog för att få bli statssekreterare. Men ändå spelar Bildt en viktig roll i regeringsarbetet. Som samordnare har han mycket att göra när tre partier ska samarbeta. Det var väl Carl Bildts riktigt stora första uppdrag, för att samordna en koalitionsregering. Det kräver politisk talang, fingerfärdighet, förmåga att lyssna. Det var ingen lekstuga, va? Det var ingen dagis ungefär. Det var det verkligen inte. Utan det var tufft. Det var konflikt hela tiden. Och jag tror nog att en del blev lite irriterade när en så pass upp. Ja, en blev ihjälslagen av ett betsel. Och två stycken slog ihjäl varandra. Här har vi Fjödner den fröjdsamme. Han var drott och drunknade i mjöd. Det här är bara sagor såklart. Det här är mycket sannolikt och det här är sant. Det visar sig att Carl Bildt inte är först i sin släkt på utrikesdepartementet. Och med sina uppdrag på Balkan är han inte först i släkten som fredsmäklare. Och han är inte först med att ägna sig åt Afrika. Han är inte ens först i sin släkt om att bli statsminister. Den som tar det stora steget i släkten Bildt mot maktens centrum i Sverige heter Gillis Bildt. När han föds 1820 är krigen slut för Sverige. Hans pappa är en krigshjälte som dör ung. Och Gillis blir tidigt faderlös. Men hans mamma Kristina Bildt är beslutsam. Hon skriver i ett brev till en väninna och lovar att göra en heder av sina faderlösa pojkar för att ära sin döde make och deras korta äktenskapslycka. Och Gillis Bildt, han lyckas, sannoliken. För han sattes i skola i Stockholm och som officer, artilleriofficer, kunde matta, han var duktig i matematik och blev tidigt uppmärksammad. Och han var uppenbarligen briljant. Och de som uppmärksammar den unge Gillis Bildt är Sveriges nya kungahus Bernadotte. Åt kungarna får Gillis Bildt vara både adjutant och rådgivare, ståthållare, ambassadör och äktenskapsmäklare. Och kär vän. Mon cher, jag har mycket allvarliga saker att omtala. Hemma efter 2:30, din vän Carl. Min käre Bildt, vi har ännu så litet fått talas vid och jag längtar därefter. Om du är ledig i afton, kom till mig. Jag är hemma efter middagen. Vänligen, Oscar. Käre Bildt. Tack för svaret. Hur fan ska jag göra med Wennerberg? Han vet ju inte av allt.
Kom upp till mig vid 12-tiden och hjälp mig reda den saken så blir jag så tacksam. Din tillgivne, Oscar. Det går flera månader innan vi väl ska ha den första frågestunden med Carl Bildt. Vi har laddat inför intervjun. Vi har ställt upp all utrustning i blå salongen på UD. Han är försenad, det är någonting med Mellanöstern. Frågorna surrar i huvudet. Hur ska man bete sig när Sveriges kanske mest svårintervjuade politiker snart kommer in genom dörren? Ganna offensiv under temat fred i Västeuropa, men man vill isolera oss från USA. Carl Bildt vill motverka den sovjetiska taktiken. Han är mycket angelägen om att få in amerikaner på olika europeiska studentmöten och han samarbetar med USAs ambassad i Stockholm. Telegrammen om kontakterna mellan amerikanska diplomater och Carl Bildt täcker flera år. Amerikanerna uppskattar hans arbete. Men en dag i maj 1976 så får han bakläxa när den sommarens ungdomskonferens i Polen bakom järnridån planeras. Information reaching department through other channels indicates Bildt may be fostering fallback alternative that would attach individual Americans to European delegations if Poles decline to invite US. Det Carl Bildt föreslår är alltså att smyga in amerikaner bakom järnridån genom att ta med dem i andra länders delegationer. Men det tycker inte Washington om. If Bildt approaches this idea, you should discourage it. Department believes this tactic beneath the dignity of the United States. De ville väl inte att det skulle ske på det sättet, för de ville de ha fullvärdigt amerikanskt deltagande. Det är väl en icke-Wilms ståndpunkt från deras sida, men jag tyckte fortfarande det var bra försök. Ja. Du var lite för pragmatisk för dem? Jag var lite för pragmatisk för dem. Mm. Jag tycker fortfarande det var en bra idé. Men... Efter våra första möten så får vi följa med på en resa. Utrikesministern och några ur hans stab ska på snabbtur i Europa. Först till en cyberkonferens i Budapest. Vad är ditt första politiska minne egentligen? Ja, det är svårt att veta för det är möjligt man efterrationaliserar. Men jag tror att jag har minnen av hur på en svartvit tv jag kunde se de flimrande bilderna från sovjetiska stridsvagnar som tog sig in på gatorna i Budapest i oktober-november 1956. Nu vet jag faktiskt inte riktigt var vi är någonstans. Jo, det vet jag. Nu ser jag var vi är. Brukar du ha koll på det här så här? Ja, det måste man ha koll på man är någonstans. Den här säkerhetsbilar får man ibland, då kan man inte... Jo, aha. Trevligt. Sehen Sie bitte das Fenster auf. Aha, okej. Okay. Danke. Danke. Så kan det vara. Pratade ni om politik hemma? Nej. När du hade frågor, vem gick du till då egentligen och ställde frågor? Vi pratade om apropå ungen och sådär. Vem började du prata med sånt om? Kommer jag inte ihåg. Jag vet inte om jag pratade med honom överhuvudtaget. Jag försökte väl läsa böcker och tidningar, misstänkte jag. Så den lille Karl, han fick gå och läsa böcker och tidningar. Han kunde inte gå och fråga någon egentligen då? Ja, du får detta framstå som att det var ett problem. Jag vet inte. Jag gick i lekskola tillsammans. Spenderade mycket tid på brandstationen i Halmstad som då låg precis intill. Vi tillbringade mycket tid i brandbilar och sådant. Det var en härlig tid. Jag har inte varit här på 50 år. Här har vi Karlsrum. Och här inne hade vi, eller han. Han hade sina, de här berömda soldaterna, arméerna, stående här. Han var general då naturligtvis, så att man fick väl mest flytta grejerna, ställa upp dem så att han fick det som han ville ha det. Så det var han. Han kunde namnet på allt vad de hette, de här, ja, typ generaler och tuppförare och sådana. Plötsligt så föll eller slogs någon del av armén ut och sådär. Oftast var det väl svenskarna som vann. Det här är Carl Bildts tjänsterum på Utrikesdepartementet i Arvfurstens palats i Stockholm.
Men utrikesministern har 150-200 resdagar om året, så ofta så är han någon annanstans. 28 mars 2012 skriver vi ett brev och ber om en intervju. Det är många som frågar efter honom. Vi räknar med att det kommer bli svårt att få tid. Medan Carl Bildt och Lennart Ljung kör lådbil, spelar boll och leker med tennsoldater i Halmstad är Europa delat i öst och väst. Snart byggs en mur i Berlin. Den klyver staden och blir en tydlig symbol för den järnridå som går genom Europa. USA mot Sovjet, NATO mot Warszawapakten. Två stora block som står emot varandra i ett kallt krig. De är varandras konträra motsatser i mångt och mycket. Men ändå slående lika på något robust, maskulint sätt. De rustar sig med kärnvapen som kan utplåna hela mänskligheten flera gånger om. I Sverige är neutralitet ledordet. Med ett starkt försvar ska landet stå fritt från både USA och Sovjetunionen. Det blir en närmast helig princip, särskilt för det statsbärande partiet, Socialdemokraterna. Vi planerar ju för att få leva i fred. Och med den utgångspunkten har vi försökt ordna det så gott vi har kunnat det i vårt eget land. Det är i den här världen Carl Bildt växer upp. Vad är det där för vapen där? Jo, det här är en vanlig kulspruta. Hur låter den då? Tänker du försvara Sverige när du blir stor? Ja. Tänker du göra det också? Ja. Det neutrala Sverige har världens... I början av 80-talet blir Moderaterna större än de andra borgerliga partierna ihop. Och de fortsätter att flytta fram sina positioner i den ekonomiska politiken, där de fått oväntad hjälp av Socialdemokraterna. Löntagarfondsfrågan, det var ju ingenting som vi bestämde oss för att driva. Den fick vi gratis av en socialdemokrati som alls i onödan levererade skarpladdat vapen åt oss. 80-talet är decenniet när borgerligheten går ut och demonstrerar mot statlig reglering av ekonomin och mot att facken ska få större makt över företagen genom löntagarfonderna. Det första året så kan man ta över LM Ericsson. Det andra året kan man ta över Volvo. Det tredje året kan man ta över ASEA och Electrolux. Det fjärde året kan man ta över Saab Scania. Det femte året tar man över cellulosabolaget och tar man över Skånska. Under 80-talet görs genomgripande avregleringar som starkt påminner om moderata idéer. Men det är Socialdemokraterna som gör det. Det handlar om det som brukar kallas kanslihushögen. Kretsen runt Kjell-Olof Feldt, den dåvarande socialdemokratiska finansministern. Och vi hade tagit fram då i slutet på 70-talet, början på 80-talet, i form av mer liberalt nytänkande i den ekonomiska politiken. Det var ju det som kanslihushögen, det var ju förlängningen på vad vi hade ägnat oss åt. I valet 1985 bryts den moderata uppåtkurvan. De är fortfarande största borgerliga parti, men de går tillbaka och den socialdemokratiska regeringen sitter kvar. Olof Palme fortsätter som statsminister ännu några månader. Olof Palme efterträds av Ingvar Carlsson. 1986 tröttnar Ulf Adelsohn på att vara partiledare. Det har varit slitigt och valet gick dåligt. Medan Adelsohn avtackades inne i kammaren så diskuterades hans efterträdare utanför. Här till exempel, en av huvudkandidaterna talar med svärfar, Gösta Bohman. Carl Bildt och Ingegerd Troedsson, för och emot, så går debatten. En del kritiker har ju hävdat att en 37-årig Carl Bildt är för ung för att bli partiledare och att han har för mycket av ambitiös skolgåse över sig. Fick den moderata riksdagsgruppen bestämma skulle nog Ingegerd Troedsson klara hem en majoritet. Låt valberedningen arbeta, låt dem fundera och diskutera och värdera. Och sen får vi se, sen får vi ha förtroende för det som de kommer fram med. Jag var väl ganska klar över att han var den som var mest lämpad efter redan mig. Det var inte så svårt att se. Han hade... Bland annat tack vare ubåtarna. Han har mycket att tacka ubåtarna för. Blivit en stark moderat profil. Detta var ju ingenting som jag sökte. Men när de kom till mig med frågan, då hamnar man i en situation då man... Du kan inte säga nej. Han har satt trovärdigheten för den svenska neutraliteten i fara, menar Palme.
det var taktiskt och principiellt väldigt tveksamt att en medlem av ubåtsskyddskommissionen åker över till Washington och för samtal med den amerikanska administrationen och deras underrättelsetjänst. Fast hade han inte sin frihet att göra det egentligen? Ja, man måste ju använda sitt omdöme. Och det tycker jag fortfarande, det var inte särskilt klokt gjort. Det är klart Carl Bildt var blek om nosen. Man märkte att han var ju skakad. Och det kan jag förstå. Man får ju inte glömma bort att det var fullkomligt unikt att en samlad regering tar ett skriftligt uttalande mot en oppositionsperson. Anders Björk kan beskriva det som att du var nog lite blek om nosen. Ja, inte påtagligt, tyckte jag. Men det är möjligt. Jag kommer inte ihåg det så, men det är möjligt. Men han klarade det och han vek sig inte. Och det var väl naturligtvis väldigt klokt av honom. Hade han bett om ursäkt så hade han nog inte varit en coming man. När det som kunde ha blivit en motgång för Carl Bildt, det vänder han till en framgång. Ifall det är så att några samtal som han för leder till att den svenska för statsministern och därefter mobiliserar han hela regeringen till uttalande, så verkar det ju närmast som det är jag som styr den svenska regeringens agerande. Det är ju alldeles groteskt självfallet. Och nu ska du resa till Paris. Tror du att det finns anledning för UD att återigen hålla dig under uppsikt? Jag förväntar mig nya utbrott av statsministern när jag lämnar landet. Han har väl möjligtvis... Nu har man väl avskaffat passkontrollen vid utresa ur landet. Så att han har väl svårighet att ingripa just där. Men vi får väl se. Jag avser att resa vart jag vill utan att fråga statsministerns kansli om lov. Det kan jag försäkra. 1984 gifter sig Carl Bildt med Gösta Bohmans dotter Mia. Och i politiken går det bra för honom. Ubåtsfrågan har gjort Bildt till landets kanske mest kände moderat. Och det är han fortfarande. Carl Bildt är ute och reser minst lika ofta som han är hemma. Igår var vi i Budapest på cyberkonferens. Nu är vi i Paris. Det blir flera möten, bland annat med den franske presidentens rådgivare. Han har sagt att han inte vill prata om privatlivet och familjen. Men vi vet ju att han har en liten son där hemma och två äldre barn från äktenskapet med Mia Boman. Hur hinner du med att vara pappa under sådana förhållanden? Mindre än vad man skulle önska. Det är väl det plågsamt enkla svaret på den frågan. Om man engagerat sig politiskt och kommit allt mer djupare in i det, så är det väldigt svårt att göra det på halvtid. Eller ens på tre kvartstid, eller jag säger inte ens på heltid. När man har den typ av positioner. Sen får man försöka att göra de kompromisser som är möjliga att göra. Men det är ju sånt för vilket man alltid kommer att ha dåligt samvete, så är det. De svåra förhandlingarna 1976 leder till slut till att en borgerlig trepartiregering kan bildas. Applåder utanför riksdagen då Torbjörn Fälldin och hans regering för första gången visar upp sig för folket. De nya statsråden fotvandrar i klunga till slottet och den väntande historiska första konseljen med kungen. Den nya regeringschefen Torbjörn Fälldin tycker inte att 27-årige Carl Bildt är gammal nog för att få bli statssekreterare. Men ändå spelar Bildt en viktig roll i regeringsarbetet. Som samordnare har han mycket att göra när tre partier ska samarbeta. Det var väl Carl Bildts riktigt stora första uppdrag, för att samordna en koalitionsregering. Det kräver politisk talang, fingerfärdighet, förmåga att lyssna. Det var ingen lekstuga, va? Det var inget dagis ungefär. Det var det verkligen inte. Utan det var tufft. Det var konflikt hela tiden. Jag tror nog att en del blev lite irriterade när en så pass ung man kom och talade om för dem vad de skulle göra. Den allra, allra svåraste frågan för den nya regeringen är kärnkraften. Där står partierna långt ifrån varandra. Moderaterna och Folkpartiet vill bygga ut kärnkraften. Centern, och inte minst statsminister Fälldin, har satt sin heder i pant på att avveckla den. Kärnkraftsfrågan spräcker regeringen efter 2 år. Det blir sammanlagt 4 olika borgerliga regeringskombinationer under de här åren. Perioden 1976-82 skulle kunna kallas för en blågrön röra. Men för Moderaterna går det bra. De blir största av de borgerliga partierna. Och under Gösta Bohman, assisterad av Carl Bildt, börjar de allt mer att ange tonen i den ekonomiska politiken i Sverige.
Gösta Bohman hade ju den fördelen att han hade ju ett litet departement. Han var ekonomiminister. Han var ekonomiminister och hade en mycket kompetent statssekreterare, Lars Wohlin, som var utpräglad intellektuell och ekonomisk-politiskt nytänkare. Då kom den ekonomiska politiken i fokus på ett helt annat sätt. Vi måste börja tänka på ett nytt sätt vad gäller Sveriges möjlighet till industriell ekonomisk utveckling. Och vi kommer långsamt börja att lägga om rodret. Gösta Bohman lämnar partiledarposten hösten 1981. Han efterträds av Ulf Adelsohn. Och snart kommer Carl Bildt att bli riktigt känd för hela svenska folket. Hösten 1982 kommer det kalla kriget till Hårsfjärden utanför Stockholm. Och medier från hela världen är där. Navy helicopters have been clattering over the fjord, dipping their electronic ears into the water in the search for the submarine since the first indications of its presence. Arbetar mycket med skoldemokrati under de här åren. Carl Bildt vill till exempel att lärarna hälsar på eleverna, inte bara tvärtom. Han vill ha mer elevinflytande och han vill ersätta religionsämnet med idéhistoria och filosofi. Hösten 1966 går Sveriges lärare i strejk, även på Östra Real. Det blir elevrådets ordförande som får ta över. Det finns ett par, tre, fyra elever här nu som har gått omkring i skolan och faktiskt uppmanat vissa elever till att skolka. Vi kan alltså tala om att vissa elever här på skolan pratar om skolkvarsel. Vi har haft ett möte och gjort klart situationen. Bara för några timmar. Hur ställer du dig personligen till det? Ja, det är väl bara en sak man kan ställa sig. Vi håller oss efter lagen här och lagen förordar att vi är i skolan. Roten ut tre genom två. Under fyra veckor är det elevrådet som organiserar undervisningen. Sen är strejken över. Nu står jag här i alla fall för sista gången i samband med den här lärarstrejken. Jag kan meddela er att den här lärarstrejken är över om det till äventyr skulle ha förbigått det. Och jag får väl så att säga överlämna befälet över skolan till rektor Ekman. Tackar så mycket för de här vänliga välkomsthälsningarna. Ordningen har varit enormt god. De lärare som kommer tillbaka nu, de går hit och väntar sig att varenda ruta ska vara sönderslagen och alla bandspelare stulna. Och det är ingen ruta sönderslagen och ingen bandspelare stulna, så de är riktigt besvikna nästan. Hur går det med vår intervju? Det har gått flera veckor sedan vi skickade brevet till Carl Bildt. Han är känd för att vara svår att intervjua och för att inte dra sig för att platta till journalister. Nu säger hans pressekreterare att det nog ska gå att hitta luckor i hans kalender. Men han vill inte prata om sin familj. Han har en tydlig privat sfär. Under tiden träffar vi Bengt Westerberg, gammal vän och regeringskollega. Han är svår att intervjua på det sättet att han inte alltid accepterar intervjuarens villkor, så att säga. Utan han har egna villkor för intervjun. Han kan ibland ställa motfrågor och han kan ibland svara på ett sätt som inte intervjuaren har tänkt sig. Det tycker jag är ganska bra med en politiker som inte alltid accepterar de spelregler som är intervjuarens, utan som förmår att göra en dialog. Det är en utmaning för intervjuaren. Det är svårare säkert att intervjua Carl Bildt än många andra. Men det ställer krav på att intervjuaren är väl förberedd och då tror jag man kan få en ganska bra intervju också. Vi kräver befrielse i Vietnam. Vi önskar att vietnameserna ska slå tillbaka det aggressiva och imperialistiska USA. Carl tyckte det var roligt att diskutera med de som hade andra uppfattningar. Och det hade jag. Till exempel en rättrådighet, en sorts schyssthet. Och varken han och jag var särskilt intresserade av att vara ute och supa och sånt. Så att vi ägnade oss mer åt de här olika aktiviteterna. Med politik, med elevråd, med föreningar. Och hur var han då i klassrummet? Ja, hur var han i klassrummet? Ibland var han ju inte ens i klassrummet. Han försvann ner i biblioteket titt som tätt och satt där och skrev debattartiklar. Och här har du då oljemålningen på Walter Ekman, vår rektor. Han var ju rektor hela vår högstadie- och gymnasietid, ända till 68 var han rektor. En gång blev den unge Staffan Hildebrand kallad till rektor Ekman. Det var när han hade tänkt att bilda en socialdemokratisk ungdomsklubb på skolan. Östra Real dominerades totalt av högern. Jag tycker inte Hildebrand ska bilda den här SSU-klubben, för det kommer att påverka studentbetygen negativt, för lärarna gillar inte socialdemokratin. Väldigt vänligt, sa han.
Så berättade jag detta för Carl, att det blir ingen SSU-klubb. Då gick Carl och jag upp till rektorn och så sa Carl att här går vi i en skola. Vi ska lära oss olika uppfattningar, demokrati, lyssna, argumentera. Det finns en åsikt företrädd och det är konservativ skolungdom. Nu kommer Staffan erbjuder en alternativ åsikt. Det är väl bra. Och jag tycker han ska få ha sin klubb. Och då så sa Walter Ekman, säger Bildt, ja. Så, ja, då blir det så. Och så fick jag göra min SSU-klubb och fick ändå bra studentbetyg. Han uppskattar till 4-5. Staffan Hildebrand och Carl Bildt arbetar mycket med skoldemokrati under de här åren. Carl Bildt vill till exempel att lärarna hälsar på eleverna, inte bara tvärtom. Han vill ha mer elevinflytande. Och han vill ersätta religionsämnet med idéhistoria och filosofi. Hösten 1966 går Sveriges lärare i strejk, även på Östra Real. Det blir elevrådets ordförande som får ta över. Det finns ett par, tre, fyra elever här nu som har gått omkring i skolan och faktiskt uppmanat vissa elever till att skolka. Vi kan alltså tala om att vissa elever här på skolan pratar om skolkvarsel. Vi har haft ett möte och gjort klart situationen. Bara för några timmar. Hur ställer du dig personligen till det? Ja, det är väl bara en sak man kan ställa sig. Vi håller oss efter lagen här och lagen förordar att vi är i skolan. Roten ut 3 genom 2. Under 4 veckor är det elevrådet som organiserar undervisningen. Sen är strejken över. Nu står jag här i alla fall för sista gången i samband med den här lärarstrejken. Jag kan meddela er att den här lärarstrejken är över om det till äventyr skulle ha förbigått det. Och jag får väl så att säga överlämna befälet över skolan till rektor Ekman. Bara Sverige när du blir stor. Ja. Tänker du göra det också? Ja. Det neutrala Sverige har världens 4:e största flygvapen. Och den lille Carl Bildt hör dånet från krigsflygplanen över sommarstugan utanför Halmstad. 1959 blir pappa Daniel befordrad till kapten och förflyttas till Stockholm. Det är nu 10-årige Carl Bildt kommer till Östermalm. I Sverige har Socialdemokraterna styrt i 30 år vid det här laget. De ligger alltid långt över 40% av rösterna i valen. Men inte på Östermalm. Där röstar man med högern. Och partiledaren Jarl Hjalmarsson. Ska vi hålla på med att sätta våran lit till skatter och statsbidrag? Ja, då går det inte. Vi måste bryta oss ut ur skatternas och bidragens trollcirkel. Där vi bara trampar runt. Därför att vi har trott för mycket på stat och myndigheter. Och för lite på oss själva. I Carl Bildts pojkrum var det mycket... Det var inte direkt Rolling Stones-affischer utan det var kanske mer böcker, tidningar och utländska tidningar. Jag såg hos Carl en rättrådighet, en sorts schyssthet. Och varken han och jag var särskilt intresserade av att vara ute och supa och sånt. Så att vi ägnade oss mer åt de här olika aktiviteterna. Med politik, med elevråd, med föreningar. Och hur var han då i klassrummet? Ja, hur var han i klassrummet? Ibland var han ju inte ens i klassrummet. Han försvann ner i biblioteket titt som tätt och satt där och skrev debattartiklar. Och här har du då oljemålningen på Walter Ekman, vår rektor. Han var ju rektor hela vår högstadie- och gymnasietid, ända till 68 var han rektor. En gång blev den unge Staffan Hildebrand kallad till rektor Ekman. Det var när han hade tänkt att bilda en socialdemokratisk ungdomsklubb på skolan. Östra Real dominerades totalt av högern. Jag tycker inte Hildebrand ska bilda den här SSU-klubben för det kommer att påverka studentbetygen negativt. För lärarna gillar inte socialdemokratin. Väldigt vänligt sa han det. Så berättade jag detta för Carl, att det blir ingen SSU-klubb. Då gick Carl och jag upp till rektorn och så sa Carl att här går vi i en skola. Vi ska lära oss olika uppfattningar, demokrati, lyssna, argumentera. Det finns en åsikt företrädd och det är konservativ skolungdom. Nu kommer Staffan erbjuder en alternativ åsikt. Det är väl bra. Och jag tycker han ska få ha sin klubb. Och då så sa Walter Ekman, säger Bildt, ja. Så, ja, då blir det så. Och så fick jag göra min SSU-klubb och fick ändå bra studentbetyg. Han uppskattar till 4-5. Staffan Hildebrand och Carl Bildt arbetar mycket med skoldemokrati under de här åren. Carl Bildt vill till exempel att lärarna hälsar på eleverna, inte bara tvärtom. Han vill ha mer elevinflytande.
och han vill ersätta religionsämnet med idé, men det tycker inte Washington om. If Bildt broaches this idea, you should discourage it. Department believes this tactic beneath the dignity of the United States. De ville väl inte att det skulle ske på det sättet, för de ville de ha fullvärdigt amerikanskt deltagande. Det är väl en icke-oinvest ståndpunkt från deras sida, men jag tyckte fortfarande det var bra försök. Ja. Du var lite för pragmatisk för dem. Jag var lite för pragmatisk för dem tydligen. Jag tycker fortfarande det var en bra idé, men... Efter våra första möten så får vi följa med på en resa. Utrikesministern och några ur hans stab ska på snabbtur i Europa. Först till en cyberkonferens i Budapest. Vad är ditt första politiska minne egentligen? Ja, det är svårt att veta, för det är möjligt man efterrationaliserar. Men jag har ju, jag tror att jag har minnen av hur på en svartvit tv jag kunde se de flimrande bilderna från sovjetiska stridsvagnar som tog sig in på gatorna i Budapest i oktober-november 1956. Nu vet jag faktiskt inte riktigt var vi är någonstans. Jo, det vet jag. Nu ser jag var vi är. Brukar du ha koll på det här så här? Ja, det måste man ha koll på om man är någonstans. Den här säkerhetsbilen får man ibland, då kan man inte... Jo, aha. Trevligt. Sehen Sie bitte das Fenster auf. Aha, okej. Tack. Så kan det vara. Pratade ni om politik hemma? Nej. När du hade frågor, vem gick du till då egentligen och ställde frågor? Vi pratade om apropå ungen och sådär. Vem började du prata med sånt? Kommer jag inte ihåg. Jag vet inte om jag pratade med honom överhuvudtaget. Jag försökte väl läsa böcker och tidningar, misstänkte jag. Så den lille Karl, han fick gå och läsa böcker och tidningar. Han kunde inte gå och fråga någon egentligen då? Ja, du får detta framstå som att det var ett problem. Nej, jag vet inte. Jag kommer inte ihåg. Och jag upplevde det som ett problem. När jag tänker tillbaka på det har jag inte, så du märker, ingen svar på frågan. Men heller inte uppflaffat. Nej, ser inget problem så att säga. Men så var det nog. Ungmoderaternas valvaka strax efter midnatt. Här dånade handklappningar och hyllningar till Gösta Bohman hela kvällen. Och när vi från Sveriges Radio anlände möttes vi med slagord som krossa radiomonopolet och fram för en fri radio och TV. Valet 1976 blir sensationellt i socialdemokratins Sverige. Folkpartiet, Moderaterna och Centerpartiet vinner